Starten i lopp 8, den går om 5 minuter. Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg invändigt ett Sweet Sarah 2 Watts Next. Följer som andra galopp för 6 Miss Nefertiti. Galopp för 4 Brizzy. Samtidigt som 3 Wheels in Motion framme och känner på ledaren, också på väg att ta över täten in i den första svängen. Ny ledare nummer 3 Wheels in Motion. Följt av ett Sweet Sarah 2 Watts Next. 5 Önas Ramon hittar vi det bakom. Likaså 8 Twigs Grace och på frammarsch 7 Jimmy Arthur. 500 meters passering med 3 Wheels in Motion. 500 meters passeringen på kilometertiden 26. Leder med ett Sweet Sarah bakom i ryggen. Fram i andra spår 7 Jimmy Arthur. Som dessutom testar för täten här. Nummer 7 Jimmy Arthur. Utvändigt om 3 Wheels in Motion. Lucka till ett Sweet Sarah. Där hittar vi också nummer 8 Twigs Grace 2 Watts Next 5 Önas Ramon. Det är där framme så har man ökat tempo 3 Wheels in Motion som från 20 meters tillägg har tagit över täten tidigt i loppet, kommer upp till varvet och gör det på en 22,4. 7 Jimmy Arthur finns där i andra spår. 8 Twigs Grace som tredje. Som fjärde ett Sweet Sarah. Bakom även 2 Watts Next. Men de har en bra bit fram till ledande 3 Wheels in Motion och 7 Jimmy Arthur. Där bakom närmar sig något 8 Twigs Grace. Som är med där bakom som tredje. Lucka till ett Sweet Sarah. Tre hästar i stort sett bredd och kommer 8 Twigs Grace via tredje. Rundar 7 Jimmy Arthur. Kommer upp snett ytter om 3 Wheels in Motion och ska in i den sista svängen. Ser ut att handla om de här två då, nummer 3 Wheels in Motion och nummer 8 Twigs Grace.
Tre Wheels in Motion stretar emot där framme. Har dryga längden till nummer 8, Twigs Grace. 7 Jimmy Arthur provar att komma tillbaka. Tre Wheels in Motion, fortfarande med grepp, det 8, Twigs Grace, 7 Jimmy Arthur. Men det är tre Wheels in Motion som har krossat sina konkurrenter och kommer att vinna hur enkelt som helst. Tre Wheels in Motion. Då är invägningen klar och resultatet definitivt, och vi kan ta spelsiffror och lopp 8 från ATG. Vinnarens